Tjena, killar och pojkar. Idag ska vi visa hur ni joinar en server i Minecraft och hur ni spelar på den. Så först behöver ni gå in på ert Minecraft. Ni måste ha köpt ett konto till det. Så, ja. Gå in på ert Minecraft. Sen så skriver ni i eran mail, eller om ni har migrerat ert Minecraft så behöver ni ingen mail, men annars så behöver ni mail. Ja, så här mitt, alltså min username. Jag skriver över här. Och så kommer jag här mitt password. Så. Då trycker ni på login här. Då kommer ni in på den här grejen. Då går ni bara in på den här, om du ska göra en server. Och så trycker på direkt connect, om du ska bara direkt göra något. Och så skriver ni i IP:n här. Okej. Sådär, nu jag skriver ni bara i IP:n i det här adressfältet. Ja, så jag ska joina IP:n och där är på 1.9.2.5.6.5. Så trycker ni bara här på join server. Nej, det gick inte, så då trycker jag bara här eftersom jag har lagt till den servern i favoriter som jag har här, som jag trycker på add server bara. Så då du vill klicka ner bara på den, då så är det så logging in. Då kan ni bara köra på med en karaktär som ligger här i min inventor. Så hejdå.